När vi talar om hållbarhet så gör vi det vanligtvis ur tre aspekter. Ekologisk, social och ekonomisk hållbarhet. Genom att tillföra ett fjärde perspektiv, existentiell hållbarhet, får vi redskap i vårt sökande efter hållbara sätt att se på relationen människa-miljö i antropocen. Vår nästa talare har forskat bland annat om hur museer kan utveckla sitt arbete mot just existentiell hållbarhet. Och hon är här på omvärldsdagarna för att tala om hur vi kan närma oss vår tids ödesfråga, klimatet. Välkommen Carola Nordbäck, docent i kyrkohistoria vid Svenska kyrkan och universitetslektor vid Mittuniversitetet. Tack så mycket. Stort tack. Tack för att jag får vara med här idag. Rubriken för det här, den här presentationen är museers meningsskapande när världen rämnar. Existentiella perspektiv på det ohållbara. Den kan kanske upplevas lite tung och dramatisk. Men icke desto mindre så har den fog för sig. Att världen rämnar kan betyda olika saker. Men gemensamt är att något brister, går sönder och inte längre fungerar. Att världen rämnar kan då betyda till exempel att den livsform, det samhällssystem som vi har byggt upp, är på väg att rämna. Det kan också stå för att själva världsbilden rämnar och vi tvingas eller får möjlighet att försöka förstå vår plats i världen på ett nytt sätt. Det kan också handla om att den väv av liv som vi omges av och ingår i, att den får allt större revor genom att ekosystem brister och djur och växtarter utrotas. Till slut kan det också betyda att var och en av oss kan uppleva att världen rämnar på ett mer individuellt plan. Att vi drabbas av en djup rädsla för att vår egen, våra barns och framtida generationers möjligheter att leva på den här jorden är hotade. Den här presentationen den handlar om de känslor som kan uppstå i mötet med antropocen, eller det vi också kallar för den här miljö- och klimatkrisen som pågår precis. Och jag kommer att diskutera det och samtidigt visa några bilder. Målningen ni ser här är utförd av Ragnar Ljungman, en konstnär som levde vid sekelskiftet 1900. Han fick TBC i unga år och dog redan i 20-årsåldern. Ljungman tillbringade en del tid i Bohuslän och flera av hans tavlor har flera av hans tavlor har motiv därifrån. Den här bilden föreställer ett gravröse på Tjörn. Han målade sådana rösen vid upprepade tillfällen. Han avbildade dem i olika ljus och skiftande årstider. Rösena är ju materiella spår av både mänskligt liv och av hur människor manifesterat minnet av någon som inte längre lever, någon som har dött. Rösen synliggör tomrummet efter en eller kanske flera människor. Det är en existentiellt laddad plats. Och den bild som Ljungman har skapat har en väldigt speciell stämning. Röset är omgivet av fåglar, kanske tärnor, klippor, mörker, strimmor av ljus och så havet. Det känns nästan som hela världsalltet är runt det här röset. Min tanke är att han målade ett inre såväl som ett yttre landskap. Jag kommer att använda en del av hans målningar i den här presentationen. Men också målningar av en annan konstnär från samma tid. Det är Carl Fredrik Hill. Han drabbades ju av schizofreni. Och i takt med att hans psykiska sjukdom bröt ut blev hans bilder av naturen allt mer apokalyptiska och surrealistiska. Hills bilder får också följa med oss i den här presentationen. De speglar både en tillvaro som rämnat och ett konstnärligt meningsskapande med djupa existentiella dimensioner. Syftet med att låta deras visualiseringar av naturen flätas samman med det jag säger, det är att jag ser paralleller
och ekon av liknande stämningar i vår egen tid. Och deras bilder talar till mig. Jag låter därför deras bilder ingå i vårt samtal om existentiellt meningsskapande i relation till antropocen. Bilderna, alla bilder som finns i presentationen är hämtade från Digitalt museum och Nationalmuseets webbsida, deras samlingar. Och alla bilder har Creative Commons-licenser, ska jag säga, redan nu. Ja, jag vill börja också med att säga något om min forskning så att ni förstår ur vilket perspektiv som jag närmar mig de här frågorna. Till höger i bild så ser ni ett exempel på sån forskning som jag genomfört och som handlat om, eller det, jag handlat om hur museer kan utveckla en ekokritisk och miljöhumanistiskt inspirerad museipedagogik. Det är en antologi som kom 2022 och redovisade ett projekt som hette I skuggan av antropocen. Det var förlagt till Världskulturmuseet i Göteborg och min projektkollega där var Björn Lindgren. Därefter så har ett nytt projekt dragit igång som är en slags fördjupning av det förra. Och det här gången så finansieras det av Umeå universitet. Och det undersöker då hur museer kan utveckla nya berättelser genom den process som vi kallar för ekologisering. Och sedan i maj så arbetar jag vid enheten för forskning och analys på kyrkokansliet som är en tvärvetenskaplig forskningsenhet. Där bedriver jag ett forsknings- och utvecklingsarbete som bland annat syftar till att fördjupa förståelsen just av begreppet existentiell hållbarhet. Och det jag säger idag nu, det kommer att då vara relaterat till de här båda projekten. Ja, jag har sagt att jag ska tala om existentiella perspektiv på det ohållbara. Vad är då det ohållbara i det här sammanhanget? Jo, det jag syftar på är ingen enskild handling eller verksamhet, utan det är den ohållbara samhällsutveckling som präglat världen. Kan vi ta 1900-talet och som har eskalerat under de senaste 50-60 åren och som nu resulterat i det globala ekologiska kristillstånd som vi faktiskt lever i. Och det som nu rämnar, det är inte bara det ohållbara utan även det livsnödvändiga. Som i fallet med ekosystemen till exempel. Ohållbarheten har så att säga underminerat det viktiga som vi trott var stabilt. Men som nu visat sig vara betydligt skörare än vi kunde ana. Vad är då existentiella perspektiv på det ohållbara? Ja, existentiella perspektiv det är ju helt enkelt sådana frågor som berör oss på djupet. Och som handlar om människans grundläggande livsvillkor. Där upplevelsen och förståelsen av vår relation till tiden, till rummet och till vår omgivning berörs. I grunden handlar det alltså om vår existens. Vårt sätt att vara situerade i världen. Där våra kroppar och sinnen ju är utgångspunkten. Här ser ni en lista över begrepp som brukar ingå när forskare försöker ringa in och exemplifiera vad de avser med existentiella situationer, erfarenheter, behov och känslor. De existentiella frågorna, de handlar alltså som ni ser om människans livsvillkor och hennes konfrontation med existentiella verkligheter. Att liv och död är sammanflätat. Att kroppen har behov. Och att den förändras. Den åldras, den blir sjuk. Det handlar också om förhållande till våra medmänniskor och till andra livsformer. Till våra medvarelser på det här jordklotet. Det handlar om vår frihet. Vår vilja och möjlighet till ett autentiskt liv. När vi går igenom existentiella kriser, vilket vi ju alla gör någon gång. Vissa flera kriser och andra färre. Det är en ofrånkomlig del av livet helt enkelt. Då kan det också kännas som att vi tappar fotfästet. Förlorar hoppet och upplever meningslöshet. Sådana upplevelser kan också beskrivas som existentiell smärta och existentiell ångest.
våra möjligheter att hantera sådana kriser. Det påverkas bland annat av hur vi uppfattar verkligheten och hur världen omkring oss är beskaffad. Det vill säga våra ontologiska föreställningar. De påverkar också hur vi kan hantera kriser. Just nu verkar det som att många människors grundtillit till världen minskar. Den ontologiska tryggheten minskar. Det finns många olika skäl till det. Antropocen är inte det enda hot som vi står inför. Pandemin skakade om många samhällen i grunden. Och sedan dess har också den politiska och den ekonomiska oron ökat. I allt detta söker människor mening. Sökandet efter mening är ett grundläggande mänskligt behov. Vi både söker och skapar mening i våra liv och i det som händer oss. Och resultatet av den här meningsskapande processen, det är samtidigt avgörande för vilka vägar, vilka beslut och vilka handlingar vi väljer. Kriser, det är tillstånd då det här meningssökandet intensifieras. Den existentiella psykologin, den talar om att det i kriser alltid finns en existensöppning. Och där finns samtidigt en agensöppning. Det vill säga, det går att genom krisen identifiera en riktning och ett handlingsutrymme. Kriser kan också beskrivas som gränssituationer. När det rämnar eller brister under oss, då ges vi också tillfälle att se på verkligheten på ett nytt sätt. Det är existensöppningen. Jag vill pröva tanken att antropocen är en sån existens, eller ja, en sån både kollektiv och individuell gränssituation. Som om vi tar in den och tillåter oss att förstå och känna dess konsekvenser, då finns där också en existensöppning som pekar mot nya sätt att vara människa. Jag vill också redan nu säga vad som är min slutsats i den här presentationen. Nämligen att här finns en uppgift för museer. Att medverka i utforskandet av de existensöppningar som antropocen kan rymma. Jag återkommer till det lite senare. Först vill jag säga något mer om antropocens existentiella dimensioner och konsekvenser. Nu är det någon som har startat ett möte, så där så tänker jag det. Ska vi se vad som händer. Hej. Nu. Så. Det löste sig. Antropocen är ju för det första ett reellt hot mot vår existens genom att vi är på väg att förstöra vår livsmiljö. Prognoserna pekar mot att krisen kommer att eskalera och dess effekter väntas öka i framtiden. Men det är nu vi ska agera, eller allra helst igår skulle vi ha gjort det. Men samtidigt är effekterna av klimatförändringarna än så länge diffusa. De är väldigt ojämnt fördelade över världen. Vissa lever redan med akuta och synliga konsekvenser, medan andra har svårare att skönja dem. De presenteras i vetenskapliga rapporter där olika former av tipping points redovisas tillsammans med vetenskapliga gränsvärden. Men det där är en svår genomtränglig materia. Och det här innebär att antropocen är en kris som varken är påtaglig här och nu, just nu, eller rör oss direkt som enskilda individer ännu. Vilket gör att det är en svår kris att förhålla sig till. Både som enskild medborgare och som museum. Den klimatpsykologiska forskningen, den visar att vi är mycket bättre på att lösa akuta problem. Sådana som vi står inför, öga mot öga. Och problem som vi kan hantera på ett konkret sätt. Insikten om de stora ekologiska utmaningarna, deras komplexitet och deras irreversibla karaktär, det vill säga vi kan så att säga inte backa oss ur det hela, tillsammans med svårigheterna att hitta lösningar, det skapar hos många människor känslor av maktlöshet, framtidsoro och
och skuldkänslor. Och de här känslorna har så att säga en existentiell botten. De uttrycker en existentiell smärta på något sätt. Men det finns också en stor grupp människor som på olika sätt aktiverar psykologiska försvarsmekanismer. Som gör att de inte tar till sig. De känner likgiltighet inför det, förtränger eller förnekar klimatkrisen. Och de här reaktionerna kan ses som ett sätt att undvika den här existentiella smärtan som klimatkrisen kan ge upphov till för den som till fullo tar in effekten av krisen för livet på jorden. Dessutom utmanar klimatkrisen vår relation till sådana saker som rum och tid. De här existentiella villkoren som jag nämnde tidigare. Vi är ju förankrade i platser, både existentiellt och ekologiskt. Det är en del av vårt sätt att existera i världen. När det gäller vår relation till tid så skapar antropocen genom den här dystra framtidsprognosen som klimatforskarna kommer med och de allt synligare tecknen på att vi liksom har rört oss i fel riktning. Det skapar en problematisk relation till både det förflutna, nuet och till framtiden. Det förflutna behöver omvärderas. Mycket av det som vi trodde var framsteg och utveckling visade sig vara ödesdigra misstag. Och för att förstå hur vi hamnade här behövs historisk forskning som studerar det förflutna ur nya perspektiv. Museer behöver berätta 1900-talets historia på nya sätt. När det gäller framtiden är ovissheten stor både på ett samhälleligt och på ett individuellt plan. Det skapar också en existentiell oro. Vi är på väg mot en verklighet som vi inte vet något om och som vi har väldigt liten möjlighet att bromsa. Vi är vana att tänka i termer av utveckling och progression. Att vi lever i ett samhälle som utvecklas och går framåt. Men nu står vi inför en transformation av ett slag som vi inte riktigt kan greppa. Antropocen utmanar också vår syn på oss själva. Vår relation till naturen och till alla de livsformer som finns runt oss. De som är våra medvarelser. Den massutrotning som orsakats av vårt sätt att hantera naturen måste leda till självrannsakan. Vi måste inse vidden av den skada vi åsamkat och göra vad vi kan för att bromsa och stoppa destruktiv hantering av ekosystem, både på land och i haven. Och en sån medvetande höjande process, den har ju djupa existentiella dimensioner. Här brukar klimatpsykologerna peka på sorgens betydelse. Att ge uttryck för sorg inför den ekologiska krisens konsekvenser för andra livsformer, det är en naturlig och kanske också nödvändig reaktion. För ur en sån existentiell smärta går det också att finna en existensöppning som handlar om att identifiera ett nytt sätt att existera ontiskt. Genom att se hur sammanflätade vi är med andra varelser och livsformer och betrakta världen, om inte med nya ögon, som en ny blick. Från att ha sett oss själva som kulturvarelser, fristående från naturen, behöver vi, menar många miljöhumanistiska forskare, betona människans ekologiska identitet och inordna oss själva ontologiskt i de ekosystem som i praktiken är vår hemvist och som vi är helt beroende av för vår överlevnad. Det här kräver en ontologisk transformation, en förändring av vår världsbild och vårt sätt att betrakta oss själva. Och det är här som kultur och naturarven kan bli en outsinlig källa till självreflektion, menar jag. Meningsskapande och en djupare förståelse för de livsvillkor som råder både för oss själva och för andra varelser. Det är också här som museer kan vara en viktig arena för ett ontologiskt och existentiellt meningsskapande som kan involvera allt fler människor i ett gemensamt försök att återkoppla eller återknyta eller re-entangle, som det ibland kallas på engelska, återsammanfläta oss med den natur som vi egentligen är en del av. En viktig fråga för oss alla och särskilt för museer som ju den här konferensen då handlar om är: vad kan vi göra för att bidra till den här nödvändiga meningsskapande processen?
och för att kunna synliggöra de här existens- och agensöppningarna. Jag tänkte peka på ett exempel. Det här sker ju redan idag på museer och i olika sammanhang. Det här är ett exempel som är hämtat från... Det här är författare. Bilden är av Carl Fredrik Hill, men citaten kommer från en bok som är skriven av Dougald Hine. At work in the ruins, finding our place in the time of science, climate change, pandemics and all the other emergencies. Han skriver... The end of the world as we know it is not the end of the world, full stop. The end of the world as we know it is also the end of a way of knowing the world. Dougald Hine har tillsammans med en kollega, de skrev ett manifest 2008 med 8 principer. Principerna för, de kallade de 8 principerna för avcivilisering eller avkultivering blev det på svenska. Det låter bättre på engelska kan jag säga. Och tanken med dem, jag hade tänkt läsa principerna, men jag ska bara läsa den sista principen. Alltså, de har ju arbetat med det här och projektet kommer att kallas för Dark Mountain. Och mängder finns på nätet och mängder av författare och poeter anslöt sig. Men jag ska bara ta det absolut sista. Vi kommer att återupprätta berättelsens roll som mer än bara underhållning. Det är genom berättelser som vi väver verkligheten. Slutet på världen som vi känner den är inte slutet på världen överhuvudtaget. Tillsammans kommer vi att hitta hoppet. Bortom hoppet, de vägar som leder till den okända värld vi har framför oss. Jag ser deras manifest och det arbete som följde därefter som ett försök att identifiera en existensöppning och berätta om nya sätt att vara människa. Jag ser också att museer har en funktion att fylla här. Att bidra till det här sökandet och det existentiella meningsskapandet. Här hade jag tidigare en lång lista över saker som man kan göra. Men jag tänker att det här är också er sak. Jag vill inte... Ni gör redan så mycket och jag tänker att man kan också bli, vad ska man säga, det kan bli problematiskt när någon annan skriver en massa aktiviteter. Men det jag hade tänkt skriva, bara som utgångspunkt var, skapa aktiviteter där fördjupande existentiella samtal kan pågå. Använd samlingarna och alla tillgängliga konstnärliga uttrycksformer för att berika det här samtalet och det existentiella meningsskapandet. Bjud in parter. För att gemensamt identifiera existensöppningar, olika former av handlingsutrymme. Bjuda in konstnärer, författare, representanter för urfolk, forskare, ungdomar, parter från civilsamhället, naturskyddsföreningen, fältbiologerna för ett samtal, berätta och lyssna på varandra. Bli en del av omställningen. Låt museet bli förändringsagent. Bjud in människor och grupper som på ett mer radikalt sätt redan har påbörjat sin resa mot nya livsstilar och låt dem berätta om sina erfarenheter och kunskaper. Så. Ja, så är det dags att avrunda den här presentationen. Jag tänkte att den sista bilden skulle bli av samma slag som den första. En av Ragnar Ljungmans bilder av Röset på Mållön. Han återvände till just det gång på gång och målade det om och om igen. Jag drabbas varje gång jag tittar på den här bilden av den platskänsla och stämning som han kunde förmedla genom sin konst. Och samtidigt både av det vemod och det hopp som bilden präglas av när jag ser den. Och med den sista bilden så vill jag också tacka för mig och för att ni har lyssnat.